Om du bestämmer dig för att göra det bästa valet du någonsin kan göra, att följa Herren Jesus, så måste du döpa dig i vatten. Det representerar att du blir renad av, med alla dina synder av Jesu dyrbara blod. Och det är väldigt viktigt att du blir nedsänkt med hela kroppen i vatten, för det är ett bibliskt dop. Och i första Petrusbrevet 3:21 så står det att dopet är frälsande. Det står: efter denna förebild frälser dopet nu också er. Det innebär inte att kroppen renas från smuts, utan är ett rent samvetes bekännelse till Gud genom Jesu Kristi uppståndelse. Så att det är väldigt viktigt att man blir döpt i vatten. Och i Johannes 3:5 så säger Jesus så här: amen, amen. Och när han börjar säga det, något med amen, amen, så är det extra viktigt. Han säger: amen, amen, säger jag dig. Den som inte blir född av vatten och ande kan inte komma in i Guds rike. Om man inte har möjlighet att döpa sig, då kommer man till himlen. Det är bara att kolla på tjuven på korset bredvid Jesus. Han kunde inte döpa sig. Men det första han skulle gjort om han kom ner från korset, det var att han skulle döpt sig. Så om vi kan döpa oss, då måste vi göra det. Då annars kommer vi inte till himlen. Så enkelt är det. Det är ett krav. Jag ska ta upp en vers till faktiskt. Vänta lite. I Markus 16:16 säger Jesus: den som tror och blir döpt skall bli frälst, men den som inte tror skall bli fördömd. Han skulle inte tagit upp dopet här om inte det är ett krav. Tänk på det. Så följ Jesus och döp dig i Faderns, Sonen och den helige Andens namn, eller i Jesu namn. Båda är, Sonen är ju Jesus, så det spelar ingen roll hur du döper dig av de två sätten. Bara du döper dig i hans namn. Ha det bra. Hej.